Hej! Idag ska vi göra focaccia och det är så himla enkelt och det blir så vansinnigt gott. Focaccia är ju liksom, jag vet inte, stapelvara när det kommer till italiensk bröd. Det är fluffigt, det är sekt, det är olivoljigt, det är bara smarrigt och det är så himla enkelt att göra. Jag lägger ingredienserna i beskrivningen här under, men det ska vara mycket vatten och du behöver ha ett bra mjöl. Därför att vi behöver liksom jobba ihop lite bra glutentrådar. Och grejen är så här att du vet när man ser på så här Pinterest och så här, du vet, det är bubbligt som satan och så här fantastiskt härligt rustikt och så. Och det är inte svårt att lyckas med. Jag har några knep. För det första behöver man ett bra mjöl. Det här är Caputos Cuoco. Det här går att beställa från Delitea. Det finns centralt listat hos ICA. Och det funkar med andra Caputo-mjöl också. Har du bara deras liksom pizzamjöl hemma, men kör med det eller har något annat bra pizzamjöl. Men och det går jättebra att göra det här på så här svenskt vårvete och så också. Det blir inte riktigt lika sekt utav det, men det blir väldigt bra. Och alltså jag fick tips om något öländskt vårvete som jag ska testa, som vissa pizzabagare använder sig utav. Jag vill gärna hitta ett svenskt mjöl, därför att hej, vi ska ju försöka gynna liksom svenska livsmedelsproducenter i möjligaste mån. Men det är också någonstans att man behöver inte gå över ån efter vatten. Jag använder liksom svenska råvaror i majoriteten av allt annat jag gör. Och man behöver inte skämmas då för att man kör ett italienskt mjöl ibland. Det här blir jättebra och det är väldigt, väldigt gott. Så våga slå till på det här. Du kommer inte ångra dig. Det blir vansinnigt bra med det. Och nu står alla mått i gram, därför att det gör att du kan lätt återskapa precisa recept nästa gång. När det kommer till gästen, då använder jag vanligt svensk. Krongäst, torrgäst tycker jag är smidigt. Jag har det alltid hemma. Det ska vara 3 gram. Det är ungefär en tesked, kan man säga. Ungefär. Och jag menar, tar du en tesked det blir 3,5. Det spelar inte så stor roll. Skillnaden mellan om du tar 1 gram, 4 gram, det är tiden det tar att jäsa. Och har man tiden och kan låta det jäsa längre, då blir det bättre glutentrådar och det blir lite mer smak i det. Och ställer man in det i kylen med natten, då jäser det ju jättesakta. Så kan man ta fram det och så jäser det klart sen. Den versionen vi ska göra nu, den går snabbt att göra. Därför att ibland kommer man på eftermiddagen så här, vore det inte bra gott att ställa fram en färsk focaccia till kvällsmaten? Då måste man kunna göra det också. Men jästiden, det har att göra med hur mycket jäst man har i. Och hur varmt det är där man jäser degen. Ställer man in det i kylen tar det längre tid. Är det kallt i rummet tar det längre tid. Är det varmt i rummet då går det snabbare. Det är liksom, det finns ingenting som säger så, nej, jag hade bara i 2 gram jäst, är allt förstört. Och nej, det är det inte, men den behöver lite mer tid. Det är liksom enda skillnaden. De här bunkarna som jag använder, de köper från Åse choklad. De använder jag mycket till choklad. Men de är också klockrena till det här. Därför att jag gillar kanterna på dem. De är lätta, de är billiga att köpa in. De går att maskindiska, de håller forever and ever. Ja, riktigt bara bra bunkar. De kostar liksom under 100 lappen och är liksom klockrena och de är lätta att få rent och hålla fräscha. Så jag lägger en länk till dem i beskrivningen här under. Det här är min focacciaform. Det är en sån här kockumsform som ni ser att jag använt den en hel del, va? Och den är lagom stor för det här receptet. Den här kör vi till gratänger och till allting som ska in i ugnen. Den är mysig och liksom bara ställa fram på bordet. Jag älskar den här gröna färgen och så här. Jag lägger en länk i beskrivningen här under till de här. Det är emaljerad och ja, men det är liksom, jag vet inte. De känns bara så himla mysiga och fräscha. Man kan göra degen direkt i dem. Men jag brukar alltid lägga i ett bakplåtspapper. Därför att det gör att man inte riskerar att det fastnar i botten. Och håller på att liksom bli massa elände och så här. Så i med ett bakplåtspapper i botten. Ha på olivolja på det. Så du får en ännu så härligare krispigare kant även under. Och ja, vi kommer in på de detaljerna snart. Håller jag på att prata sönder här igen? Kanske. Och sen slutligen då så jäser jag degen i sån här. Vad heter det här? Smart Store. Den här heter väl Classic 3 tror jag. Du kan jäsa i vilken bunke som helst, men poängen med den här är att man verkligen inte så tydligt ser. Man har i degen och typ upp. Aha, nu har den jäst i dubbel storlek. Bra, då kan vi ut den i formen och så fortsätta processen. De här använder jag också till pizzadeg och så jag tycker de här är svinsmarta. Det är några som har frågat efter de här plastburkarna som jag använder för att göra degbollarna i och jäsa. De är sjukt smidiga, men de köper från Tingstad. Och de finns hos andra såna här grossister också, men då måste man köpa en kartong med typ 300 stycken. Jag kommer öppna en webbshop om några veckor med såna här grejer som jag tycker är som saker som jag använder som jag tycker är helt fantastiska. En bra sesamolja från Japan, chiliolja, en honung från Uppland som är amazeballs och lite andra kul grejer. Och där tänkte jag, för det är många som har frågat efter så här, kan inte du liksom fixa fram så man kan köpa typ 20 såna här burkar bara om man inte behöver köpa 300. Där kommer jag lägga upp de pizzaburkarna också. Har ni några andra önskemål om vad det ska finnas i den där webbshopen som... Ja, det är bara en kul grej så här, just för att kunna lättare tillgängliggöra de saker jag använder. Så skriv jättegärna en kommentar och berätta. Nu ska vi göra degen. Då tar vi den här bunken. I den här jag har vägt upp nu 400 gram mjöl. Och så är jag i jästen.
Måste vi ha en sån här rustik träspade förstås och röra runt här med. Så blandar vi runt gästen i det här. Och så är det socker, det är 5 gram men typ. Vad kan det här vara? 1,5 tesked kanske. Och det är bara för att få lite mer fart på gästen när den, liksom, när den ska börja arbeta, äta sig. Ja, vart skulle jag romantisera det också? Ni fattar. Och sen då, 320 gram vatten. Så det är mycket vatten. Och det är för att den här ska bli riktigt liksom smetig. Mycket vatten ger också större bubblor och mindre tätt bröd. Och vi har inte i saltet nu. Utan det ska vi ge om ett tag. Nu bara rör vi det här så här. Och sen så bara skäms inte för att köra in hand och mosa runt det här. Vad vi vill åt nu är att vi inte ska ha några klumpar kvar av mjölet. Så den behöver inte hålla på att bearbetas så länge. Utan vi ska bara trycka igenom den här. Så känner vi att det inte ligger några klumpar kvar. Och nu jobbar inte jag på restaurang. Det är bara jag och min familj som ska äta det här. Jag har noggrant tvättat händerna innan. Och att jag då har på med min vixelring är inget problem. Jag vet att den kommentaren kommer komma av någon annan som tycker att det här vet de mycket bättre. Men tro mig, rena händer bara. Så där. Och så fuktar vi kanterna lite runt om så här. Så lägger vi över lite plastfolie. Så, och nu får den stå så här i 30 minuter så kommer vi tillbaka. Nu har det gått 30 minuter. Tycker man så här har inte hänt så mycket. Men det ni inte ser nu är att det har börjat bildas glutentrådar i det här. Den ser fortfarande anskrämlig ut. Nu häller vi på saltet. Och så har jag en hela skål med vatten så att jag liksom bara kan fukta händerna så att de inte klibbar fast så förbannat i degen. Och nu gör vi så här. Nu tar vi den här och så kollar nu hur man drar den. Och nu vill vi att saltet ska fördelas jämnt i det här. Det kommer att göra, var inte oroliga. Så vi fuktar handen, drar den och så masserar den lite så här. Man ser redan liksom, så kolla, det börjar bli som mozzarella nästan. Alltså, det är så häftigt det som händer med den här degen. Och nu trycker vi ihop den lite så här. Det är det här som är så roligt med det här, det är så enkelt att få det bra. Så, lite vatten på kanterna så här. Så plasten fäster ordentligt. Och så tar vi den här ninjaplasten som vi hade på nyss. Lägger över. Så, nu får den stå så här i typ 20 minuter till. Sen drar vi den en gång till. Okej, så efter 30 minuter till då. Kolla här nu. Nu ser vi att det börjar bli lite små bubblor in. Då drar vi den en gång till. Se till att fukta handen ordentligt så den inte fastnar. Och sen så stretchar vi degen duktigt så här. Nu ser ni, det påminner liksom om tuggummi, mozzarella. Ja, den är ju helt fantastisk. Så viker vi ihop den så här. Sen tar vi bara en jästbunke, eller jäsbunke. I med lite olivolja. Den här tror jag att jag köpte från Lilla Napoli. Och sen så ser vi till att ha på olivolja runt alla kanter. Så inte degen fastnar när den jäser. Så tar vi bara en dragna deg. Lägger i den här i bunken. På med ett lock. Så att den inte torkar. Så får den stå så här nu. Och hur lång tid det här tar? Ja, det beror på hur varmt det är i rummet. Men räkna med i alla fall ett par timmar. Sen är det läge att ner med den i formen. Nu är degen nästan färdig. Då har vi bara en form här. Och då vill vi lägga lite bakplåtspapper i. Och poängen är att bakplåtspapper det tenderar ju liksom bara att vara hopplöst att forma. Men då tar man också, ursäkta oljudet, knögglar man ihop det så här. Och så när man sen stretchar ut det, ja då är det jätteenkelt. Kolla, då håller inte på att jävlas en massa med den. Och sen så har vi lite olivolja. Och det är inte för att det inte ska fastna, utan det är därför att då blir det godare skorpa och kant på brödet på kanterna och på undersidan. Så smeta ut. Och jag har plasthandskar på mig nu bara därför att jag ska fippla med kameran sen och det är massa böter när jag kan vara lite snabb. Se till nu att vika upp kanterna på pappret så här. För att vi vill undvika att degen fastnar i här uppe på. Men nu ser ni. Så här va. Och här har vi våran deg. Nu ser ni ju tydligt vilken skillnad det är mot tidigare. Och tar vi av locket. Ah, små bubblor eller rejäla bubblor. Ett sätt att få den att jäsa lite snabbare är att ställa in den i en avstängd ugn. Stoppa in en bunke med riktigt varm vatten in till. Då blir det som ett litet jäseskåp. Det är klockrent. Så bara tar vi den här. Ställer vi den här så här. Låter degen rinna ut. Det är därför den här liksom, lådan tillsammans med den här formen är som match made in heaven. Så va? På lite mer olivolja. Men ni ser mönstret. Och sen så tar vi bara och försiktigt trycker ut den lite grann så den täcker hela formen. Men jag vill ju ha kvar de här luftbubblorna som är i den. Så liksom mosa inte på för mycket. Utan se bara till att få ut den i formen så här. Nu har den ett fint lag med olivolja.
Nu låter vi den stå så här i typ 20 minuter. Under tiden slår vi på ugnen 220 grader. Varmluftsugn eller vanlugn spelar ingen roll. 220 grader är bra. Det är inte så krångligt än så länge, va? Eller hur? Det är det som är det fina med det här. Vad som är krångligt däremot är att mitt hår börjar bli oförsvarligt långt. Det ska åtgärdas. Första gången på 20 år ska jag gå till en frisör. Vad sägs om det? Kolla här. Alltså, titta på den. Här börjar komma stora bubblor. Här är mellanstora bubblor. Massor med små bubblor. Ugnen är nu 220 grader. Och då är den redo att stoppas in. Vi ska göra en grej först. Jag kollar på att snegla lite efter. Vad kan jag ha något salt? Nu vill man ju ha något så här schysst italienskt salt. Gärna sicilianskt. Det finns... ute på kusten på Sicilien så finns det gamla bassänger. Typ bassänger är fel. Men som... hyllor där när vattnet kommer in så samlas det där och vi heter det och sen så dunstar det av liksom helt naturligt i solen och kvar blir salt och då får du liksom fram ett helt grymt havssalt. Och då kan man säga så här, men salt är salt är salt. Ja, raffinerat salt är salt är salt salt. Då är det liksom natriumklorid. That's it. Men ett oraffinerat havssalt bär ju med sig smaker ifrån havet. Liksom. Det är himla häftigt. Det kan skilja sig åt. Och framförallt texturen på saltet är ju väldigt häftigt. Jag snackade ju väldigt mycket om J.K. Dickinsons, det amerikanska bergsaltet. Det är också svinkult. Men, förlåt. På den här i alla fall, då vill man ha flingsalt. Det är som jag får upp lite här. Man vill inte ha vanligt finsalt, därför att då blir det bara som en jämn sälta. Man vill ha lite så här bitar, så att på den här crusten, den här skorpan som bildas ovanpå, ska man kunna få små, liksom, så här, små känsloyttringar av saltet. Översalta inte, men ha på en ganska frikostigt sådär. Här kan man göra på rosmarin om man gillar det, man kan ha på soltorkade tomater, det finns jättemycket gott. Jag vill ha en plain, mest för att visa också, så här. Och att det är så himla enkelt. Så nu stoppar vi in den här i ugnen. Hur lång tid tar det? Fan, jag minns inte, men jag ska ta tid. Det jag vet är att det nu är bra med en termometer, därför att den kommer få jättemycket yta och så här. Men när den börjar se klar ut, ta en termometer, stick in i mitten, är den 98 grader, då är den klar. Men nu åker den in, 220 grader, återkommer när den är klar. Det tog ganska exakt 40 minuter och nu är den 98 grader på den tjockaste delen. Och kolla på den, då är den så här fin. Alltså, glory to the all mother. Men alltså, hur läckert är inte det här? Och doften som sprider sig här inne. Kolla, släpper fint. Svinvarm. Låt den svalna lite. Och sen ska vi skära upp den. Men det är viktigt att den får svalna, för annars kommer man bara att trycka ihop inkråmet. Så låt den stå i alla fall 10 minuter. Helst 20. Sen ska vi smaka av den. Det vore omänskligt att vänta längre, så nu skär vi upp den. Alltså den ytan. Men alltså bara kolla på det här och njut en gång. Alltså bara se och njut av denna skapelse. Åh, det doftar fantastiskt. Det får sån härlig kant runt. Och smaken är... det är så himla god. Hörrni, jag lägger ingredienser, länkar till prylarna jag använder i beskrivningen här under. Köp hem lite bunkar, köp hem en bra form och gör det här i... Baka med focaccia, jag får säga ciabatta, men baka focaccia och bara njut av livet. Och våga och låta den jäsa i kylen över natten om du har tid. Det gör mycket liksom för smaken och för texturen. Men bara så här, liksom snabbgjord. Ja, det är helt bedårande. Tycker den här var bra? Tyck jättegärna på like. Glöm inte att prenumerera. Och ja, vi ses snart igen.